filmat gamla strumpan, filma mig jävlar. Hallå där köttblåbär, shambananer. Vem ringer man när det brinner? Ghostbusters? Superman? Batman? Jag vet inte. Bara de som vet är brandkåren. De ringer man. Så följ med för vi lära oss ett och annat om hur man tänder på. Det brinner! Det brinner! Vad ska man göra då? Vad gör man då? Man ringer min kära kollega här. Du är brandman. Jag är eld! Jag är eld! Vad gör ni här på brandstationen när ni inte släcker och chokar eld? Ja, det är lite allt möjligt. Brandman, fy fan. Alla älskar köttbärna. Och så lutar du huvudet bakåt på dockan och ger så för fria luftvägar. När man drar slang så behöver man mycket svängrum. Så. Vadå? Man behöver mycket svängrum. Svängrumpa! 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 Det här är ju vårt rökrum då. Vad sa du? Alltså rökrum. Rökrumpa! En rumpa som röker! Rökrum! Det är lite... Brandkårens stege är rätt hög. Riktigt hög. Mina damer på mina herrar, idag har vi varit hos brandkåren och haft skitjävla kul, fy fan. Eller hur? Absolut. Tack så hemskt mycket inuti dig. Skulle du kunna skjutsa mig hem sen? Absolut inte. Nej. Nej. Hallå, är det här 221? 81 kom. Ja, det brinner i Shombanos lägenhet. Åk dit nu. Ja, det var pastor. Tack för det. De är idioter.